Solceller är dyra och inte lönsamma. Fel. Teknikutvecklingen har sänkt priset med 70% på solceller de senaste 10 åren och nu har det planat ut. Jämför med till exempel datorer och tv-apparater. Driftkostnaderna för en solcellsanläggning är i princip noll. Återbetalningstiden, räknat från installerat och klart, är ungefär 15 år. Om jag hade 100 000 skulle jag hellre lägga på taket istället för på banken för att få en större utdelning. Elen från solcellsanläggningarna kostar ungefär 70 öre per kilowattimme om man tittar över livslängden. Och det är betydligt mindre än vad du betalar för den el du köper. Jag tycker man ska se en investering i solceller som en sparform. Investerar du 100 000 så kommer du minska dina kostnader varje år under hela livslängden på solcellerna med 67 000 kronor. 67 000 kronor. Mitt råd till er är att lägg pengarna på taket istället för i madrassen.